Hej svenskans folk, Dina här och välkomna tillbaka till en ny Roblox-video. Idag är jag tillbaka här i Bloxburg, just nu i mitt neighborhood. Och idag tänkte jag att vi ska göra något väldigt speciellt, så låt oss sätta igång! Som ni kan se så sitter jag just nu i min källare och gömmer mig, för jag har jättemånga tittare utanför som väntar. För idag ska jag låta lite annorlunda. Jag tänkte nämligen göra en liten utmaning till mina följare, och det är ungefär som kul, fast det är extremt. Det är alla mot mig, och först den som tar mig kommer få 50 000 kronor här i Bloxburg. Men det kommer bli väldigt svårt för mig att köra ensam mot så här många. Jag menar, om vi går upp härifrån, då kanske vi kan se. För första kommer säkert folk har brutit sig in, så spelet har inte börjat ännu. Men jag ska bara kika på hur många det är, för folk har stått och knackat de senaste minuterna här utanför. Ja, ni ser. Om vi kollar ut här för balkongen. Det var så bilar omkring, så tror jag också att folk där bak. Ja, det är ännu fler där bak som... Åh! Oh! Där har de kommit in, vad rädd jag blev. Som då försöker komma in i mitt hus här. Kolla, det är helt sjukt det här. Så idag tänkte jag alltså göra en utmaning där alla de ska försöka kul mot mig. Jag kommer inte säga det till dem, för då kommer de antagligen bli väldigt, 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 väldigt stressade. Så jag tycker att vi tar det lugnt och så ger vi bara pengarna till den första som liksom fångar mig när vi väl har startat spelet. Men det blir för svårt att köra ensam så här mot alla de här personerna. Därför tänkte jag att vi först ska byta om lite. Jag tänkte att jag ska ställa till min karaktär, göra något annorlunda för att sen liksom gömma mig lite enklare. För jag kommer antagligen behöva gömma mig mycket och försöka ta mig härifrån innan spelet börjar. För de är jättemånga och de är jättebra på att liksom följa efter och sånt. Så plus att de också har snabbare bilar och sånt. Så det ska bli väldigt spännande. Men först gick vi bort till Roblox katalog och köper lite nya kläder och sånt, för jag ska byta om och liksom skapa en liksom utklädnad. Så det ska bli väldigt kul där. Nu kör vi igång. Nu är vi inne i Roblox-katalogen och som ni ser så har jag 1400 Robux just nu. Tyvärr kommer vi inte kunna använda allt det, utan vi kan max använda 700, för jag behöver 700 över sen för att köpa de här 50 000 kronorna i spelet, så jag kan ge bort det. Men det första som liksom fångade min ögon direkt, det var den här Howard, Claude Companion för 250 Robux. Kolla in det här! Det här är alltså en så här gripklosmaskin där man liksom får fånga upp leksaker. Grejen, det här ser jättekul ut, men jag tror att den kommer stå ut lite för mycket kanske. Eller vad tror ni? För poängen är ju att jag ska försöka gömma mig från tittarna lite grann och försöka undvika att bli tagen. För om de ser mig i min vanliga stil eller om de ser någon helt färgglad person, då kommer de kanske lista ut att det är jag väldigt snabbt och i sådana fall hitta mig också. Så jag vet inte, vi sparar den för stunden och så går vi vidare och kikar vidare. Jag tror om vi går in på bundles här, då kan vi hitta många så här heltäckande liksom dräkter. Och sen måste jag ändra priset till lågt till högt, då får vi se de billigaste. Och här har vi alltså bra outfits att köpa. Kolla in de här alltså. Wow, alltså det finns så många, det är det som är coolt på Roblox. Ska göra din karaktär exakt precis hur du vill. Vilken av de här tror ni ska vara bra för att gömma sig i Bloxburg då? Det är frågan det, för det finns så himla många här. Det här är ett jättesvårt val. Hörni, kolla in den här. Werner Weenie. Det är alltså en varmkorv som är en karaktär. Vad sjutton är det här för någon? Wow, det här blir jag jättesugen på att köpa, men den är väldigt dyr. Alltså... Vilken kul filur liksom, wow. Jag funderar på om jag ska ta något som ser ut som ett monster och är litet eller så, eller om jag ska försöka liksom kluta mig till en annan person. Jag skulle liksom kunna kluta mig till Ambo eller Olof, eller bara en helt vanlig person som ser ut som en av tittarna liksom. Så då kommer man inte märka mig lika enkelt. Det här var jättesvårt hörni. Jag gör nog så här hörni, jag köper den här. Alltså jag blev så sugen för den ser så cool ut. Det är en sån här gripklosmaskin som är en person. Alltså hur coolt är inte det? Vi köper den och så ska vi då sätta på oss den. Och sen tror jag vi ska byta ut till exempel huvudet och sånt, för jag vill inte ha det där björnhuvudet eller vad det nu är. Kolla, det är liksom att vårt huvud har blivit en björn. Utan jag tänker att vi tar det vanliga huvudet med vårt ansikte också, så att man ser att det är jag. För då måste vi veta om att det är jag, även fast de ser mitt namn ovanför, för annars blir det lite väl fuskigt liksom. Så där, alltså nu var alltså du då som en gripklosmaskin. Jag står ju ute otroligt mycket nu, så jag vet inte alls om det här kommer fungera bra. Men jag fick en idé, för jag vet att det finns en bundle som är så här pytteliten. Alltså det är som en liten, här, ett litet magma monster. Och jag tror att om man köper den här och sen tar benen från den, då ska vi vara en jättekort maskin. Så där, kolla, till och med händerna är nu längre än fötterna. Det här blir perfekt. Så vi går tillbaka in
in i spelet då och så ska vi resetta och starta igång den här challengen. Det här kommer bli väldigt spännande att se. Hörrni, jag ber om ursäkt för att ni fick vänta så länge. Det är jättemånga här som står och väntar just nu. Problemet är så här, va, att nu är det jättemånga här och om jag resetar här och nu, då tror jag att jag kommer tillbaka hit där, på min tomt liksom, och då kommer alla se mig och kunna följa efter mig. Jag måste på något sätt komma undan med min helt nya liksom stil. Så jag vet inte riktigt hur vi ska ta oss till, men jag måste på något sätt gömma mig undan och fly helt enkelt. Jag måste fly från tittarna igen. Jag har gjort det flera gånger nu, men det bara fortsätter hända liksom. Här och fru Flamingo, har ni några tips? Ni är väl säkert proffs på att gömma er. Jag menar, ni brukar alltid så här hamna på jättekonstiga platser. Hur försvinner man från så här många personer på en sekund? Det här blir jättesvårt, hörni. Och jag undrar, kan jag sätta på mig min utstyrsel härifrån? Jag tänker om jag använder min tomtenisse. Vad är det här för outfit liksom? Varför har jag den här? Men om jag använder den och så går tillbaka, skulle jag få min nya stil då? Jag vågar inte prova mitt bland alla personer här. Så vi försöker fly helt enkelt. Och så får vi se om vi hamnar, liksom kommer undan på något vis. Så tänker jag att vi tar min golfbil här och kör iväg. Jag måste liksom fly nu så gott som möjligt. Jag kan kanske gömma mig i någons hus till och med. Alltså nu fick jag jättemånga idéer. Vi kan gömma oss i bergen, vi kan gömma oss i stan, vi kan gömma oss lite överallt. För poängen är bara att den första personen som liksom nuddar mig, det är de som vinner. Så det här kommer bli jättespännande att se. Men vi gör så här, hörde. Jag kör bort här till Pizza Planet. Jag vet att många följer efter mig redan nu. Så det här är min chans att liksom lura bort dem. Jag ska byta ut till den här outfiten då. Det är min vanliga, okej, det är problemet. Jag måste liksom resetta på något sätt. Men nu är alla efter mig, det här kommer bli jättesvårt. Hur sjutton ska jag göra egentligen? Okej, jag har en plan, jag resetar. Så fort jag kommer tillbaka, då byter jag till min liksom tomtenisse outfit. Så att ingen hinner märka av mig. Nu tror jag att alla ser mig redan, det här kommer gå skogen. Så här. Okej, de ser inte att det är jag, vi gör så. Okej, ingen förutom de här två tjejerna som står här, ingen annan såg mig. Så det är ingen annan som vet liksom att jag har den andra outfiten. Så nu tar vi och lägger tillbaka golfbilen här. Sådär, det här är så himla trixigt. Jag hoppas att ni hänger med nu, ni som tittar. Och så kör vi tillbaka in i staden. Det är någon i en lila superbil som följer efter. Och de är hack i häl redan nu. Det här blir svårt nu. Och ni ser det, staden redan invaderar alla tittare. För de vet att jag körde bort dit förut. Alltså det här är helt sjukt. Poängen just nu är att jag måste bara hitta en plats att gömma mig på. Sen börjar spelet från och med då. Och det är då jag kommer liksom börja gömma mig och sånt. Jag tänker det här gula huset, det är perfekt för som en täckmantel. Att jag ställer bilen här och så kommer alla följa efter mig till min golfbil, men då smyger jag bort här bakom huset. Kolla, nu är det folk som redan kör dit och liksom letar efter mig. De tror att jag har stuckit in i det gula huset antagligen, men i själva verket har jag flyttat bort hit. Och nu byter jag till min andra outfit. Sådär, kommer ingen känna igen mig. Jag är bara en liten maskin. Det här är otroligt, hörni. Kolla, alla som går bort i det gula huset nu. Och då tror jag att jag gömmer mig där inne. Men i själva verket springer jag bort här och är en maskin. För jag ser inte ut som du nu, utan jag ser ut som en helt annan person. Det här är perfekt. Kolla, här har vi ett annat hus. Ska vi sticka bort hit och kanske sätta igång med spelet nu? För det har inte börjat ännu. Jag tänker att jag vill bara vara på säkra sidan innan jag sätter igång. För annars kommer alla hitta mig på direkten. Och då blir det inte lika kul, eller hur? Så jag tänker att vi sticker bort bakom det här huset. Och sen startar vi spelet när jag känner att jag är säker. För just nu är det faktiskt ingen i närheten. Så det här blir ju perfekt. Så mina vänner, spelet börjar alltså om 3, 2, 1, kör! Och första personen nu som nuddar mig i spelet, de får 50 000 Bloxburg pengar. Det här kommer bli helt fantastiskt, det kommer bli så kul. Och grejen är att de vet inte heller om det här ännu, utan jag tänker att vi kör ett tag, så ser vi om någon faktiskt försöker fånga mig. Och om ingen gör det, då tänker jag att jag skriver i chatten att vi kör liksom kunna gömma kul på något sätt. Så det här ska bli så himla kul. Alltså, jag är så peppad här. Just nu är det typ alla borta med det där gula huset. Kolla, de har stått där och festat liksom. Men ingen vet att i själva verket springer jag bort här i vildmarken just nu. Med 50 000 i spel. Alltså, det här ska bli ett väldigt spännande spel att köra. Jag kikar lite i chatten just nu och nu står det så här. Vart är Duno? Duno, hej Duno. Så folk undrar alltså var jag är någonstans. Och... wow, de verkar liksom leta efter mig, även fast jag inte har sagt något. Så det här blir ju perfekt. Det är det som är grejen med den här utmaningen. Att jag vet ju att när jag går in i spel med er tittare, då vet jag att ni brukar följa efter mig. Så det här, det funkar suveränt som det liksom. Alla, var är du då? Alla liksom frågar varandra och diskuterar och försöker lyssna ut vart jag nu har tagit vägen. Har du nog försvunnit liksom? Men i själva verket står jag här på berget nu och tar en liten promenad liksom. Jag vet inte riktigt var jag ska gå någonstans. Men just nu tänker jag, jag vill bort hit till den här sidan av världen och kolla in om husen lite grann.
Han kör kurragömma, han gömmer sig säkert. Åh nej, de har redan listat ut det. Boykiller 072 har fattat grejen här, att jag fick gömma mig. Och nu kommer alla andra i chatten också veta det liksom. För jag har inte sagt något som sagt, utan de bara listat ut det själva. Det här är ju otroligt. Jag tänker att vi gömmer oss i vattnet nu, för jag tänker att de kontanen kommer runt med bilar och leta efter mig. Så det är bäst att jag hoppar ner och gömmer mig nu i vattnet, så att jag kommer undan. Alltså det här är så sjukt spännande. Där borta är någon. Det är någon som levererar pizzor tror jag. Okej. Då körde rakt över vattnet. Men än så har de inte sett mig tror jag. Så jag fortsätter simma längs med här. Jag vill upp på berget. För jag tänker att där har jag liksom en bra höjd att gömma mig på. Innan någon liksom hittar mig. Så det här blir väldigt spännande. Nu kör den där personen förbi igen. Åh, jag är så nära liksom. Så där. Okej. Jag tänker att vi sticker upp här. Upp i vattnet. Jag är så kort. Jag kommer inte upp. Så. Okej. Och så ska vi springa bort mot det här berget. Nu är jag liksom. Jag är jätteorolig för att någon ska märka av mig nu. För jag är liksom mitt i det öppna liksom. Det stora problemet är liksom att om någon ser mig och jag springer runt här på marken, då har ju de bilar och de är mycket snabbare än jag. Så jag måste komma undan. Och där borta, nej nu kommer någon. Det kommer någon med en golfbil. Okej. Jag måste gömma mig, Jag sätter mig här, ner här på marken. Det här går inte bra hörni. Så, okej. Och då körde, okej. Jag vet inte om ni såg det där, men de körde in under bron och liksom fastnade i vattnet med golfbilen. Så de har ingen chans att komma ikapp med nu. Det här är, det där var för nära, jag var jätteorolig. Så fort de ser att det är en person här, då kommer de antagligen köra fram bara för att kika om det är jag eller inte. Då har droppen liksom träffat den fulla bägaren. Nu är det väldigt många bakom mig här. Så jag ska gömma mig i tunneln. Det gick inte så planerat, jag vill ju upp för berget. Men det är nog säkrare att liksom gå upp här. Och sen kan jag säkert hoppa ner i vattnet och sen gå upp vid berget på andra sidan istället. Så det här ska bli väldigt, väldigt intressant. Åh nej, har ni det? Det är någon där. De vände. Jag var så orolig där. De körde upp på kanten där. Och så vände de om. Jag bara springer längs med tunneln här. Här är det väldigt, väldigt jobbigt för dem med så här korta ben som jag. Medan vi då flyr här genom tunneln tänkte jag köra igång med dagens kommentar såklart från Maria Rodin som skriver: Duno, jag får ingen notis till när du lagt upp en video fast jag såg på ringklockan. Vet du varför Duno? Och det är så här att YouTube ibland inte skickar ut notiser till alla även om man sökt på ringklockan. Så om ni inte vill missa en video, glöm inte då att gå in på kanalen klockan 15.00 på vardagar och 10.00 på helger eller då efteråt de klockslagen, så kommer ni inte missa någon video. Nu ska vi se om vi kan gömma oss lite längre eller om någon kommer hitta oss. Vi är nu vid kanten här av havet och månen har stigit här. Och bakom oss har vi observatoriumet. Det är väldigt många som frågar i chatten nu vart jag är någonstans. Jag tänker att vi ska börja ge dem lite ledtrådar för att få det att bli lite mer spännande. Så jag skriver så här: platsen där utsikten är fin. Jag skriver bara så. Jag kommer inte liksom förklara någonting. Jag skriver bara så där. Och så tror jag då att folk kommer förstå lite grann vad jag liksom syftar på. Så vi ska se om någon liksom lyssnar ut det här och börjar leta efter mig. Det här är så sjukt spännande. Och samtidigt som de letar upp mig ska jag fly vidare. Jag sticker upp högre upp i berget för nu ser jag redan folk är på väg hit. Alltså de har verkligen lyssnat ut det här. Det var inte alls så bra idé. Vi stiger tillbaka. Kolla, hela staden liksom forsar in här mot berget. Det här går åt skogen tror jag. Alltså nu är det kört hörni. Nu är det verkligen kört. Det är sånt där. Åh nej. Jag sätter mig ner så där. Åh nej, de kommer, jag hoppar ner. Okej. De har ännu inte liksom nuddat mig. Och det är det som är tanken, att första personen som nuddar mig får de här pengarna. Det här är helt galet hörni. Och så simmar ner under marken, för nu, eller under vattnet, under marken. För nu kommer jag att se mig, åh nej, det är någon efter mig. Kolla, det är personer här vid hamnen också. Alltså ni är så smarta att ni redan liksom har listat ut det och börjar följa efter mig. Det här var jag väldigt rädd för hörni. Men jag gömmer mig här under vattnet och så ska vi se. Nej, folk är efter mig. Alltså de vet att jag är här. Det finns ingen chans att jag kommer undan. Jag byter snabbt till liksom tomtenisse utstyrseln för jag tänker att då syns det inte. Ni har simmar. De har sett mig. Va? Det här är inte bra. Kom igen, fort upp på stranden nu. De verkar liksom köra runt och leta efter mig. Jag tror att någon liksom lurar bort dem lite grann. Så jag springer upp här på kanten. Och jag tror inte att de riktigt vet att det är jag. För alla liksom letar just nu. Så jag ser bara ut som en helt vanlig tittare som liksom springer runt här på kanten. Det här är så sjukt spännande. Ska vi se om vi kan liksom ta oss in i mitt hus och gömma oss där. Jag kommer inte liksom låta dörrar eller något. För det är ju inte alls schysst att jag bara fuskar på det sättet. Utan jag tänker att vi ska sticka bort mitt hus och gömma oss inuti där. Jag byter tillbaka till den här dag så att
att vi kan fortsätta vara vår lilla gripklosmaskin. Just nu ser jag inte någon med någon bil eller så, men jag ser en person som står där framme och liksom kikar runt. Och jag är rädd att, åh nej, ska jag in i huset här? De verkar bara stå där och springa runt på vägen, så det är bra. Åh, det är någon här! Åh nej, det är jättemånga här! Vad sjutton! Jag sätter mig ner. Oh, jag var inte beredd på att så många personer skulle stå här precis vid mitt hus. Jag tror de skulle sticka runt liksom och leta, men de verkar vara här och förvänta sig att jag ska vara här också. Jag har en plan då. Jag kan hoppa upp här och sen hoppa upp där. Och nu kommer de! Okej. Vänta, jag måste byta till den här, för jag kan inte hoppa upp annars. Jag är för kort liksom. Så, och ska vi upp här. Oh nej. Du får inte ta mig. Oh, det var så nära. Nej. Vi har en vinnare, hörni. Wow, Epic Tedde hittade mig först. Du är legendarisk, hör du. Jag trodde jag skulle hinna upp där, men det gick inte alls. Wow. Och det finns bara en sak kvar att göra då. Jag går och köper 50 000 pengar här för 700 Robux. Sådär. Och ska vi ge dem då till Epic Tedde här, som lyckas hitta mig i Bloxburg. Hörni, det här var så sjukt kul. Och ska vi se, 50 000 till Epic Tedde. Bra jobbat, hör du. Sådär. Och då har han alltså fått 50 000 kronor för att han hittade mig först av alla. Hörrni, det här var så sjukt kul. Wow. Jag må erkänna dock att jag inte alls liksom förberedde ordentligt. Jag tror nämligen att jag skulle gett lite fler liksom ledtrådar och sånt. Men grejen är att så fort jag berättar för någon i chatten att jag gör en så här utmaning, då kommer alla vara väldigt, väldigt snabba på att hitta mig. Så jag försökte liksom dra ut på det lite grann så att det skulle bli spännande som det blev. Och Epic Tedde lyckades hitta mig. Men det betyder också att jag jättegärna vill höra från er i kommentarerna nedanför. Hur tycker ni att vi ska göra så här i framtiden med såna här utmaningar? Liksom, har ni några tips och idéer på andra utmaningar eller hur jag kan förbättra den här utmaningen som vi körde nu? För det var väldigt mycket av ett test, tänkte jag. För jag har inte gjort sånt här förut, liksom med utmaningar för er tittare. Jag har andra idéer, som till exempel att vi kan ha, lite som Ambo gjorde, att vi har en stor labyrint där ni får gå in i, och så får vi se den som hittar priset först och liknande. Så jag har olika idéer för sånt här, men jag vill jättegärna höra från er i kommentarerna nedanför. För jag tycker att det här är jättekul, och så får jag ge tillbaka lite till er såklart. För jag kunde ge bort 50 000 kronor i Bloxburg till den som hittar mig. Det här var väldigt kul. Kolla, här kommer resten av alla tittare i server. Det här är helt fantastiskt. Wow, äntligen har ni hittat mig. Det var så kul. Men i alla fall, har ni det blir slut på dagens video här av lite mer Bloxburg i Roblox. Det här var så sjukt kul. Jag hoppas att ni tyckte om det. Lämna en like nedanför om ni gjorde det. Och glöm inte också att prenumerera också på ringklockan, så att ni inte missar några av mina framtida videos. Men nu måste jag tillbaka till spelhallen och fortsätta mitt skift där som en gripklosmaskin. Så hörs vi imorgon i nästa. Hejdå! Woo!